Plus 40 någonting. Scen 3, tagning 38. Det var så. Vi gör det här tillsammans. Den visst var den så här. Det är inte right. Jag som har dragit upp den. Men skit i det. Ja, men alltså, det var inte jag. Men Reber, sätt dig ner. Kan ni kolla ifall det var jag? Den växer tillbaka från mig. Ja, men då kanske vi ska ta bort maten så folk har med sig matsäck medan som äter mig. Du måste äta. Det är sin matsäck medan som äter. Ja, vi kanske ska ta bort maten då. Så folk har med sig matsäck medan som inte får maten. Alltså jag kan inte, jag håller på att äta på andra scenen. Du vet att jag skulle svara. Ja. Men säger inte stopp! Ni är bara så jävla dumma lukten när man säger stopp. Det ligger såhär. Ja, kanske lite. Nej, kanske inte. Kanske inte. Men inte du. Ja, kanske inte. Ja, kanske lite. Nej, men alltså jag sa mig det. Kanske inte. Jaha, just det. Jag kommer snart. Ska jag gå upp då eller? Ja, jag bara va? Jag kommer. Det här är från exakt samma ställe. Alltså du behöver verkligen inte. Men när vi ändå är här skulle jag behöva öva lite skott. Som stjärnorna på natten. Men jag tänkte precis köra Michaela. Lysande och klara kan inte skiljas åt. Det är inget att fara. Likt astronauter som utforskar sfären. Utan att stöta på några hinder på vägen. Agnes kommer dissa dig. Hon kommer börja skratta åt det. Alltså är det AI som har skrivit den? Ja. Hallå mormor. Voice-crack, det vill jag alltid ta. Va? Men hur har jag virkat en mössa till dig? Ska du ha en till nu? Ja, du får ingen rabatt på den här i alla fall. Det här är skitbra! Men tänk om jag suger. Det kan du inte veta nu för att du testat. Jag är jättekul ju. Nej, vad fan. Det är snart ska jag säga det. Okej då. Det kan bli kul. Varenda gång. So excited. Jag kan inte säga shit vad gott innan jag har smakat. Nej, du måste ju smaka. Ta och tugga. Shit vad gott. Elva tårta.